Uh, Hej. Okay. <laughs> jag heter Miriam Bryant. och uh, Jag är ful, typ. Eller har varit. eller Enligt många, har det visat sig. Uh, och Det är inte alltid så lätt att känna, känna så. Särskilt när man inte... Först, eller särskilt när man tycker kanske att det inte är där som ens egen värde ska ligga i hur man uh, ser ut på utsidan. Och så, Då blir det att man känner sig kanske ful. Alltså, det, blir, det, det blir så viktigt då att bli, vara fin. Och Då glömmer man liksom av vad, vad det är som, vem, man gör, vem man gör det för. Och det, Ibland känns det, som att det är omöjligt att ändra på det. Liksom. Och så blir det som att det blir en största dröm, på något sätt. att få vara inte ful. Jag minns inte riktigt hur... hur det jag minns inte riktigt hur jag lärde mig alltså att känna mig ful. Men jag tror att någonstans så börjar man börjar jämföra sig väldigt... Man är väldigt duktig på att jämföra sig med andra. Jag tror att man ändå någonstans alltid har haft sidor hos sig själv som man gillar. Och Kanske till och med, kanske till och med alltså rent utseendemässiga saker som man ändå kan hitta, som man ändå kan ge, erkänna för sig själv. att... Ja, men det här är väl fint eller så här. Jag har väl ändå ganska fina ögon eller vad det nu kan vara, och så blir det att det blir så svårt att fokusera på det och istället så fokuserar man på vad andra, an, alla andra har som man själv inte har. Jag tror att det är i det här liksom, ständiga jämförandet som man på något sätt bestämmer sig för att hålla med andra om att man är ful, och om, man, om det är det nu som man har fått höra. Eller... Jag tror att det svåraste är att man kanske till slut säger det till sig själv väldigt mycket. Att man går runt och bär på någon slags självhat hela tiden. Och Det är ju, det är ju den, den nästan det starkaste som finns egentligen. Alltså Det man tycker och känner om sig själv. Och Den kraften och styrkan är ju ganska spännande. För att Den tror jag att man kan använda till positiva saker också. Alltså Så starkt som man kan hata sig själv. Tänk om man kunde älska sig själv lika starkt. Det är ju häftigt på något sätt, men det är svårt. Jag tror att det är viktigt att man, man använder... Om man till exempel blir hackad på så, bli, så händer det ju Man blir ledsen och arg. Och någonstans så kan man ju bli arg på att det... Istället för att bli arg på sig själv... Eller jag tror att det motstånd, motståndskraften kommer ifrån att, kanske, att man någonstans i grund och botten inte håller med, kanske. Men när jag var yngre så tror jag inte jag hade någon, någon övertygelse om att jag visst var bra. typ. Alltså, eh, men jag tror ändå på något sätt att man kan komma dit. Jag tror att det är svårt så här för att man har också, tror jag, som barn väldigt mycket egenskaper som försvinner med åldern. Alltså, man har ändå någon slags grundstyrka, tycker jag. Och så är det, slags, alltså det kan vara att man är mer spontan eller att man följer, att man, man har liksom fötterna på marken på ett annat sätt. Man är där man är, och man accepterar det väldigt mycket mer när man är liten tror jag. Alltså än vad man gör när man är vuxen. Man är inte hela tiden på väg till ett nytt emotionellt stadie typ, som vuxen eller som barn, utan man är bara där man är. Och sen så, tror jag att man är, man blir så himla, Det är så himla många som säger till att vad man ska göra hela tiden. Så att Man lär sig att bli tillrättavisad. Så att man är skitbra på det. Så att Då är det liksom och då blir, alltså bygger man någon slags envishet. Eller Jag gjorde det, tror jag. Att så här, det här med att få bestämma själv. och så där. Det tror jag är det får man sällan som barn. Jag tror att det är viktigt. typ. Jo, men jag hade jättemycket viktiga personer i mitt liv eh, när jag var liten. Alltså dels så hade jag eh, den enorma turen att ha en massa kompisar som, jag, som ah, var viktiga för mig. Och sen så hade jag mina syskon som var, jag kunde finna enorm tröst hos. dem. Och sen så var det faktiskt eh, Ja men lärare och så på skolan som jag kommer ihåg att jag kunde, kände att jag kunde prata med. Om saker som var jobbigt liksom. Eh, och i början så kanske det var svårt just med, just med, med det. Men, men det finns alltid vuxna som är duktiga på att lyssna. Och också kompisar, alltså i ens egen ålder. Men, eh, jag tror att jag saknade eh, min mamma och pappa en del. Även om de var fysiskt där så tror jag att jag saknade dem. Eller jag vet att jag saknade dem väldigt mycket. Eh, för de hade sin skit liksom. Eller de hade sina saker som de var ledsna över. Det har jag ju kanske fattat idag på ett annat sätt. Det visste man ju inte då. Eller kunde man kanske inte se då på samma sätt. Men, men det, det tror jag. Det kan man ju inte heller kanske påverka så mycket. Eh, eller det kan kännas svårt att göra det, tror jag. I alla fall. Jag, vet inte, jag har många vänner och så som är, väl, som är väldigt mycket... Ält, alltså som man ältar väldigt mycket vad som har hänt, typ. Och eh, som jag upplever har svårt att vara i nuet, typ. Och det tycker jag är tråkigt. För att det, man får inte låta det som har hänt påverka en för, för mycket idag om det är negativa saker. Även om det är såklart formar en. Liksom det, så, ja, det är en klyscha av en anledning att man, man liksom blir den man är för saker och ting som man är med om. Men ja, man måste leva också. Mm. <laughs> alltså, jag, har, jag har ett knep för att leva i nuet och det är att eh, ha en liten dos skit samma med sig hela tiden. Man måste kunna rycka på axlarna åt saker och ting, tror jag. Eh, jag är givetvis också expert på älta saker och det är ju därför jag har den här viljan och den här, eller att leva i nuet såklart. Annars hade man ju bara gjort det, så hade det varit bra med det. Men, men jag tror att man måste lära sig ibland att inte överdramatisera vissa grejer. Alltså saker och ting som är jobbigt får vara, är ju jobbigt och det får lov att vara det. Men sen behöver man inte, man får välja sina strider lite, tror jag. Det är väl kanske ett tips i alla fall. Jag vet inte, jag jag tror att jag har varit i så många situationer i mitt liv där jag har varit så envis för att jag, jag vill... Alltså, till, till slut så blir problemlösandet någon slags överlevnadsinstinkt. Bara. Och det är det enda viktiga, blir att man ska komma till andra sidan av problemet. och lösa det. Och till slut så har man trasslat in sig i så så mycket grejer så att det blir bara ett enda stort trassel. Och då tror Jag att jag har kommit till den punkten, och med huvudet före så många gånger att till slut så var det enda sättet att släppa det. var bara att Och det, jag vet inte, det kanske är nåt som är jättesvårt för vissa och mycket enklare för andra men jag tror att... Så här, ibland så... Ibland så är det faktiskt bara smartare att släppa taget om vissa grejer. Alltså, jag har faktiskt en person som jag tänker på, om nu då du ändå ställer frågan. Alltså, jag, eller jag har gått mycket i samtalsterapi som barn, och även som vuxen. Och jag gör det idag och jag har gjort det så jag var liten. Liksom. Och jag har, det är för mig är det som att gå till gymmet och träna sina muskler. Liksom. Uh, och För mig är det precis lika viktigt, som, alltså det är precis lika viktigt med, med psykisk hälsa som fysisk hälsa, om inte viktigare. alltså nästan. Uh, och Jag har tränat på, på det hela mitt liv. Jag har gått till gymmet alltså med det, med hjärnan. typ. Och, bara, uh, och det, jag, jag, det är jag, är inte mig till någon expert på känslor i... Det gör inte mig till någon expert på känslor i allmänhet, men på mina. Det som jag känner i alla fall. Och Att få prata om det Det är det som är viktigt. Att det finns liksom inga rätt och fel. egentligen. Utan Det handlar ju om att fundera. Det är viktigt att låta sig själv fundera och, och resonera liksom också. Och Jag har fått... Jag har, jag, jag har fått göra det. Jag tog tag i det själv faktiskt. När jag gick i högstadiet så gick jag till min till syokonsulenten, som det hette då. Alltså, jag vet inte vad det, det kanske fortfarande. Ja, det jag gick till, till lärarrummet och frågade en, en i personalen som jag litade på. Ifall, jag, ifall man kunde gå och prata någonstans om saker och ting som jag tyckte var jobbigt. Liksom. Och sen dess har jag gjort det. Och det har jag nog det finns en person som jag kommer ihåg som heter Doris som, som jag gick till flera år. Eller det, som kändes som flera år. Det kanske inte var flera år men och det... Ja, det var skitbra. Det var skitbra liksom. Mm. alltså Först vill jag säga att jag fortfarande är ganska liten tror jag. Eller, ba, eller barnet i mig får lov att ta plats i mig idag också. För jag tror att jag är lyckligare nu för att för att det är så. att barnet i mig får alltså, Jag känner mig mer som en hel person. Och Det tror jag är viktigt att veta att det är lugnt att vara liten. typ. Alltså, det är skitlugnt. Men när man är i skolan och fysiskt är liten... så... När jag var det, så kände jag... Alltså, det var... Dels så var det ju det här den här känslan av att man aldrig riktigt var tillräckligt bra liksom. för någon. och framförallt inte mig själv. Men i alla fall inte för de som man tyckte var coola eller de som var coolare än en själv eller de som passade in eller var snygga. Eller... Det var ju en av de största utmaningarna för mig, tror jag. Att gå igenom livet och känna sig som skit, typ. Eller som att man inte var värd någonting. Liksom. Och ofta på grund av att man inte var lika söt som någon annan. eller ja. man, kanske hade, man kanske hade fel form på kroppen eller fel längd på håret. Eller, inte vet jag. När jag, var när, när, man, när jag gick i skolan så kunde man ju få höra att man var ful och sånt. där. Alltså att att kill, killar som var coola och snygga, och gärna lite äldre än vad man själv var kanske kunde säga det. Och också så andra tjejer som var mycket ballare än vad man själv kände sig. Kunde Man liksom alltså kunde säga att man var ful. och Och så här. Och det, det händer ju kanske inte idag lika ofta För att Jag tror att folk... Jag vet inte om folk blir, om folk blir snällare med åldern. Folk säger ju det på internet idag. Alltså folk säger ju Att man är ful till höger och vänster. Alltså, eller att... Ne, alltså, det finns ett enormt stort utrymme idag för att, eller en enormt hög risk, eller stor risk att få skitkastad på sig. Eller, så Därför så tror jag att det är skitviktigt någonstans att inte, eller lära sig att inte lyssna, hur svårt det än är. Eller Det är klart att det inte är... Alltså, folk tar ju sig friheter hela livet. Och, och säga så... Jag vet inte. I grund och botten så tror jag att man märker... Man märker väl. När jag har blivit lite äldre Så har jag väl märkt att de människorna som säger dumma saker är ju de människorna som egentligen är, behöver mest hjälp. Egentligen. För det, och det, det kan man nästan tycka lite synd om, och nästan, ja, nästan önska eller ibland kan jag undra, typ, tänka tillbaka på vissa människor som har varit taskiga mot mig och undrat ibland så här, undra varför, undra vad det var i den personens liv som gjorde att jag fick bli slag slagpåse för det här. Vad var det, vad blev, vad, vad var det den, den, person, den individen projicerade på mig? Ofta är ju den människan som säger att, att du är ful är ju den som känner sig fulast själv. Och att den som säger att du är ensam och du har inga vänner, det är ofta att den personen själv inte känner att den inte har några vänner. Och så. Och det är väl svårt att kanske se när man går i femman, eller sexan eller sjuan. Men idag när jag går i tjugosexan så kanske det typ är lite mer obvious.